Välkomna och varmt välkomna på julkonsert med Sankt Clemens kammarkör. Vi är väldigt glada att ni är här och att vi kan ha julkonsert. Den här julkonserten skulle vi ha förra året. Men som alla stora artister och alla evenemang och allt så fick vi skjuta fram den. Så nu har vi julkonsert här ikväll. Vi har blivit omvända också av domkyrkan att påminna om att hålla avstånd i era bänkar och sitta på de markerade platserna som ni har. Efter konserten får ni jättegärna applådera, men vi spar de ljuden. Återigen, varmt välkomna.